When we are at the 19s, you know, the super high quality is back. And this is how you do with it now in the 20th century. Vet du hur många som kommer titta på det bara för att den jävla kassett? Ja. Okay, I think we go back to streaming movies on the internet instead. This is crap. This cannot handle this press. Hydraulic press wins again. Spänna den. inte åt det hållet, andra hållet. Så. Ja, du viker den så, sen tar du tag och sen drar den inåt. Du får ju dra upp den. Du får ju spänna den. Men du måste plocka hörnet där. Hörnet. Ja, där är hörnet. Den viker du runt. Men alltså, fan. Håll i den igen. Så, nu är det bra. Nej, men håll i den, jag orkar inte se på honom. Du har ett hörn här. Ser du den här fittan här? Alex, du har varit hemma i Sverige för länge. Ja, men fan, dra tillbaka till jänkarna. Eller du... Kan du spinna? Du smäck mig över. Så. Okej. Okay. Kom igen, mamma. Det blåser för mycket. Är du med då? Ja.